Hej hörni och välkommen tillbaka till Rise of the Tomb Raider. I senaste avsnittet så träffade vi Jonah igen. Han har överlevt det här fasansfulla berget. Men lika snabbt som vi fick träffa honom så kom Trinity och kidnappade honom igen med The Atlas. Vi fick reda på att entrén till Kertesh var ju precis där vi var där och då. Men så kom de och sabbade alltihop. Så nu ska vi ner och rädda honom. Upp eller ner, det är frågan. Am I missing something down there? No? Certainly hope not. Wouldn't like if the game tricked me. Nej, jag ser ingenting, så är det nog gott. Okej, let's crouch. Känns det ju varmt helt plötsligt. Vi bytte ju outfit just för att det skulle underlätta kylan, men ska det se så här vindtätt ut så känns det ju onödigt. Vad har vi här uppe? Dumma mig, det är ju bara man ska tillbaka. Jag är för utforskande, jag har spelat för mycket sådana här spel. There's treasure around every corner, ibland. Oj, squeeze through. Okej, nu blir det lite snö. Då är det lugnt. Oj, oj. What's happening here? Hej och hå! Åh, det var länge sedan vi klättrade på is, herregud. Jonah must be up there somewhere. Extraordinary. The divine source. It's in the center of the old city, buried beneath the ice. Then it's time to move. I will notify the dig teams and prepare the transports. Our men encountered the Deathless Ones in the archive. This will not be easy, brother. The holy path is not meant to be easy. Are the men aware of what they will face? No. But they are prepared to fight and to die for the cause. That's all we need from them. Constantine, now that we're so close to the end... We've only just begun. I'm afraid Trinity is just using us. What if they don't intend to let you keep the source? We should prepare. No! You must have faith. I wasn't chosen by Trinity. Once the source is mine, it won't matter what they want. I will lead God's immortal army. And you. You shall live. Constantine, the prisoner is awake and ready for questioning. I'm on my way. Uh-oh. Vet ju hur jättemysig Konstantin är under sina förhörsmetoder. We need to hurry! Och du trillar inte i vattnet. Tracks. Oj. Vad fint det låter. Okej.
Har vi något kul här omkring? I guess not. Everything looks clear. We expect you. Det känns dock som att det ska vara någonting där. Hang on. Hang on. Hepp. Det var så jäkla öppet där så jag liksom bara, då börjar vi få lite ordning på våran loot igen som var lite tom och hade sig förut. Hallå. Okej, vad skitsingen ska jag nu då? Ah! Nej, kom igen. Ekorre! What happened? Truck was too heavy, the bridge collapsed. Everything's falling apart in this place. Should we call it in? Don't bother. Everyone's packing up and getting ready to move out. Good. We finally get what we came for. Hard to say. Constantine just gave a general order to prepare. Trinity? No. I was sent to help clean up the island after Croft escaped. Tough job. Heard you had to kill natives there too. Yeah, some kind of sun cult. Crazy bastards. Amazed that Croft survived that hell. Well, she did. And now she's our problem. Men var inte så man skulle göra. With a fully drawn bow. Bla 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 bla. Hevill, kan ni dö någon gång då? Herregud. Så mycket för den uppgraderingen. That didn't count for shit, man! Hopp! Jag ska bara ta den kvisten där borta. Where is it? There it is! Jaha, jag hade fullt. Då var det ingenting. Oh, ja, nej, den där såg ju definitivt inte ut som att den skulle hålla. Let's go.
Jaha, behövde inte den där. Oh, hej ho. What happened back there? Bridge collapsed. Looks like we're gonna have to fly out the rest of the cargo. Hope they found something up there. Getting sick of this place. Patience. If we succeed here, we can go wherever the hell we want. On the observatory was a success? Yeah, we got the Atlas. They took it up to the weather station. Why there? Not sure. Heard some chatter over the comms about Anna wanting access to the dome. Maybe they have a lead on how to translate it? I don't know. But they gave the order to pull up stakes, so we'll probably be moving soon. Ja, du, nu blir det lite tricky här, ska jag säga. Har jag missat någonting? Jaha, förstör av fuel tanks. Hade jag ingen aning om. Ooh, ja, den där får vi inte missa. En old Soviet plaque. Let's go in here. Anna must be close. It's a stamp to seal official Trinity. Ugh. Sånt vill vi inte ha. Nu ska vi se skill point. Den känns inte så aktuell än så länge. Sen så kan vi börja bygga lite grann här, tror jag. Och upgrades. And I can't do anything with my bow there. Let's
Oh, I remember this. Och kallt som satan då. Looks like a demolition crews are already back. It's awfully quiet. Har jag unlockat ett shotgun alltså? Nice. Constantine down in Syria? Yeah, it was a bit of a mess. Croft. Constantine didn't expect to find her in there. She managed to bring the whole tube down on our heads. Jag behöver inte. Oh, dude, you got lucky. Oh, right. Okay. There you are. Jag är inte alls medveten om hur mycket jag snackar nu för att det är så. Jag är så insatt i vad som händer så jag ursäktar mig inte alls lika fantastisk som jag brukar vara, men alltså det hardcore alltså. Try hard snarare. Nej, bort. Kan inte luta, kan luta den. Kan luta den. Nej, det gick inte. Är det nu man ska... Jag vet inte vilka mer som går att ta sönder, men... Har vi något nödvändigt här? Nej, det har vi nog inte. Okej. Let's go back from where we came. Enter the weather station. Tack så mycket. Ja, den här sekvensen är ganska rolig att göra. Ska vi se. Den vi först har. Alla tycker om att skriva journaler och prata. Prata för sig själva här inne. A pendant. No. A modern reliquary. There's a small human bone inside. Saint Peregrine. Yes, väldigt, väldigt mysigt. Ett människoben i ett halsband. Okej. Okay. Jag kan väl förstå fascinationen på sitt sätt. Oj! Det där var ju inte meningen. Den såg jag faktiskt inte ens. Let's get up here. Har vi något kul här uppe? Svaret på den frågan är nej. Fanns ingenting kul här uppe. Då kör vi. Nej. Nämen. Kom igen. Nämen. Alltså snälla. Så där ja. Hopp. Den där vill jag ha.
A rifle shell. But there's something unusual about this one. Jag har levlat upp i min grekiska! Yay! Gud vad allting gnisslar, jag typ redan att allt skulle falla ihop när som helst. I won't die. Okej. Got up close this time. Okej. Going up this way. They've already figured it out. We're too late. This is becoming tiresome. Just give in to God's will. If you're gonna start preaching with you. Jonah. He's standing up to the guy. Oj, det nu det ska bli stressigt. Is that the plan here? Då kör vi på det då. Woohoo! Negative. I'm moving on to the next phase of the operation. Someone's here! Got you! God. Ofta de inte hör. Vi håller uppe farten oavsett. Bara jag inte missar någonting här nu för att bli arg. Tell me I missed anything. Oj, oj, oj. Crazy girl. You are absolutely insane. Okay. Jonah, where are you? Någonstans vid Li, hoppas jag i alla fall. Your loyalty to her is strong. I admire you. I do. But even my patience has limits. Tell me what you know. Now! Please, no. Don't listen to him! I was only doing what I believed was right. No! Sweep the cell blocks. Kill everyone. Should have killed him.
But he was unarmed. I just couldn't. Shh. You shouldn't have to. I am so sorry for getting you into this mess. I thought I could keep up. They're coming. We're surrounded. This time I've got your back. He's dying. We don't have much time. Bar the door. It's time to kill people! All units respond. We've got to deal with her. We're almost in position. One skill point. I know that you like to read the archaeological journals now, but I urge you that if you see anything written which is less than pleasant about me, to ignore it. There are those who simply do not understand the work I'm doing here. Perhaps they're even frightened by it, but their fear and stupidity is not my concern, and neither should it be yours. I will explain everything in good time, my darling. The people that were frightened. Okay. Nu hinner vi inte lyssna mer på det där. We are gonna go and we're gonna kill everyone. Det är i princip hennes plan just nu. Så, ja. Let's go. Command, we are in position and have visual on target. Got to take them out. Nu ska vi vara lite sneaky eller vad man ska säga. Surrounded. Wee-hee!
That was easier than I remember. Nej, men jag vill ju luta! Give me stuff! Oh god, no. Jonah. Jonah. Laura. I'm here. Laura. Listen to me. Try not to move. If I don't make it out of here... Don't talk like that. No, just listen. You can't blame yourself anymore. We all make our own choices. His end is near. No, he can't die. We can help him. How? We must get him to the observatory, to Jacob. Så tillbaks upp till bergen igen. Första gången jag såg den där scenen, jag typ grät. Only Jacob can save Jonah now. We have to get him back to the observatory. Såna fina laddningssekvenser liksom. Är det bara hos mig som det är så satans jäkla varmt? Alltså det går inte att, alltså man, det går inte att ta sig ifrån det på något sätt. Man måste typ ligga i ett isbad. Då går det. Då försvinner allting. Jacob, he's dying. Let me attend to him. The Lord is your guardian, your protective shade at your right hand. The sun shall not harm you by day, nor moon by night. The Lord guard your soul from all evil. The Lord guard your going and coming, from now to all time. Magic! Keep pressure on the wound. Prepare him. Jacob, you were shot. You are him, aren't you? The deathless prophet. Oh! I can feel pain. I can be hurt. I am human. Save for a human ending. And the divine source? Something I found long ago. It is real, and deeply powerful, but it is not divine. So you've lied to them, for generations. I'm not proud of it, but I did it to protect them. I once used the Source to grant my armies their long lives, but it was a terrible mistake. The ones I saw in the archive. When enemies attacked Katesh, the Deathless Ones brought the ice from the mountain down upon the city. Thousands were killed. But they committed an atrocity to keep the power. And so will Trinity. But on a much larger scale. That's not you. The man I've come to know would never harm his people. Don't you see? All of this is my doing. And it must finally come to an end. Father! They're on the move. They're going to brute force their way into the ice. Then we've already lost. No. There has to be a way to stop them. Jacob, the map showed a secret entrance into the city. Path of the Deathless. But it's too dangerous. We're running out of time.
You know I can't give up now. If we can delay Trinity, that might just give us a chance. I will take our forces and attack them on the ice. Then it's time. Open the path. Oh. When you're ready, the entrance lies beneath the observatory. I will do what I can for your friend. Oh my god! Frågan är det någonting vi vill göra innan? Alltså vi har i princip allt vi behöver för att kunna avsluta det här och gå in. Jag har alla uppgraderingar jag vill. Vi har alla liksom tricks. Nej, vi kör på tycker jag. Oj så, fel knapp. Hehehe. Det var den jag skulle trycka på. Huh. Så, ja, plot twist. Jacob är den profeten. Han har levt i tusentals år. Jag tycker att det borde inte vara så tjock, alltså att hans folk inte vet om det. Så här bara, what? How is that possible? I don't know. Okej, nu ska vi se här. Oh. Hej ho. And I want that one. Thank you. Okej, nu ska vi se här. Nej, inte den. Då kör vi. Hopp. Ja, mushrooms. Mushroom. Men det där ska väl gå, tycker jag. Haja! Give me some explosives. Haja! Jag har typ inte på ett sätt lära mig att skjuta pilbåge. För att det hade varit så jäkla hot. Ska vi... Fixa lite coola skit. Katesh, Jacob, the deathless ones. I've been running so fast for so long. Nej. I haven't stopped to acknowledge the simple fact that all of this is real. A part of me can't believe it. But I know Jacob was telling the truth. Whatever made him is here, and I'm going to find it before Trinity. Beslutsamhet, det är en bra början i alla fall. Okej, på vilket håll ska vi? Där ska vi. Okej. Let's do this. Oh yes, please. I would like to have. Nu är det så hardcore som det går att bli, alltså. Med den här klädseln på. Svamp. Jag vill bo i en svamp, annars får jag kräm. Haja! Amazing. Oj, oj, oj. Jacob, I'm heading in. What will I find down here? My people haven't been down there since we sealed it off, centuries ago. But it should be safe, at least until you make it past the orrery. Was it part of the observatory? It was built by my astronomers before the Deathless buried the old city. You'll need to use it to open the entrance to Katesh. Oh, ja tack. Det gör jag gärna. Det var det ingenting. Och smyger vi in här då.
Hopp. Det gäller ju att man inte trillar åt fel håll här. Om ni förstår vad jag menar. Man kan ju trilla åt fel håll, men ja. Ingenting är sånt där. Oj. Fel knapp. Oj, oj, oj. This is extraordinary. Oho. Looks like I can pull that into place. There we go. Gud vad läskigt. Haja! Nej! Hoppsan. Men jag tyckte att jag var nära där ju. Defuck. Kom igen nu. Där. Ha. Ja, så ja. Sen så är väl gången ganska så självklar egentligen. Kan jag inte stå och skjuta den här på samma gång? What? Och så en gång till. Så. Nu så. Ah! Herregud. Hajahaha! Han är bara, titta inte ner! Usch. Scramble. Coins! It's locked. Just have to disengage the mechanism. There's another lock on the other side. Here we have it. Är det något mer? Oh, I see something. I want that thing. The Mongols destroyed everything in the city, sank beneath the ice. Our Greek is superb. Det verkar inte som att vi kan få den att gå upp nu mer. Now it's gonna spin. People were ahead of their time. Oj då! Kanske skulle väntat lite. Vad man ska vänta på. Är den där? Eller är det något annat? Nej, jag får väl känslan om att det är den som jag ska fokusera på. Annars har jag ingen aning.
ska vi upp på den där. Scary. Patience, Lara. Now. Nej! Vad var det där nu med patience igen? Got none of that. Såklart kommer jag behöva börja helt om från början. Lara. Oh. Now. Oh. Nej, oh herregud, jag trodde jag skulle trilla ner igen. Panik. Ja. Ah. Climbing up in the center of everything. The center of the world. Hop. Vänta lite. Inte riktigt där än. Långt ifrån heller. Och kom igen. Thank you. Oh. Just got to make it to the top now. Got to time it just right. Vad var det för? A codex. This one speaks of the advanced archery skills developed in Byzantium. Okay. We are getting very, very close. Lara, we're on the mountain above the glacier. Can you see Trinity? Yes, they're beginning their operation. I'm entering the old city now. Listen, Sophia, don't attack them too soon. We'll give it some time. I'll contact you again soon. Jag vill, kan jag få plocka upp den där? I thought I had died. Så ja. Full. Okej. Okay. Oh my. We are getting very close now. Vi börjar faktiskt närma oss slutet, om ni inte kunde gissa på det redan. Vilket fascinerar mig, för att jag har... Det känns som att det har gått fort allt det här. Eller så är det bara att inse att jag kan. Att jag kan spelet. Det är så coolt alltså. Se hela den där armén.
Liksom bara inse hur oerhört många de är. Åh! How? Fullt. Åh, det är så coolt att se allt det där! Take it in, everyone. Vi fick ju någon fin liten uppgradering här. One skill point. Okay, let's try. To be resourceful about this. Den behöver vi ju inte. Den kör vi på. Vill sprida kaos överallt. Nej, men jag vill inte uppgradera den där. Jag vill uppgradera den jag har. Så jag gillar den bättre. Nej, vänta, jag missar inte någonting här nu. Nej. Fantastiskt att ingen ser henne. Oh. Hur fasken har de överlevt så där länge? Åh. Oh. Det är så coolt! Oh my god! Oh. I leave these notes for whoever should follow it. Nope, he did not. Han dog där inne. Oh, look here! Behöver vi crafta något mer? Jag tänker inventory. Nej. Då så. Then let's go. Oh.
¡Uy! That is brutal, my friend. Den där kan jag inte ta upp, nej. Då kör vi, fortsätter upp här. Hamnar jag här nere?
Men kan jag inte komma upp där och luta? Kanske jag inte kan. Oh. Jäklar vilket Trinity ställe. Has- Can we find? This is partic- Oops. Där har vi någonting, ja. General. Let's see what we find here. Nu är vi lite över tiden här, men jag vill hitta ett bra ställe att avrunda. I wanna get to a campfire. Dead person. Oj, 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 oj. Vad sjuttsingen hände där? Jag gillar att det lyckas växa svamp här inne. Lara! They're going to break through the ice any minute. Do you think you can stop them? The best we can do is buy you some time. I'll see you on the other side. Oh. Interesting. Svamp! Jag är fortfarande fullt. Varför lär jag mig aldrig? Okej. Going up this way. Here we are. The Chamber of Souls. The Divine Source has to be there. Looks like the way into the city center is through that gate. Tasha. Perfect. I don't know what I expected an immortal being to be like, but Jacob seems so human. The things he must have seen over the years, all that experience and knowledge, it's difficult to fathom. And yet, he lied to his own people for generations, all for the sake of this secret. What wonders will be unlocked with the Divine Source? Will humans finally understand the true nature of the soul? Det kommer vi få reda på i nästa avsnitt som kanske, om vi är duktiga, eller snarare om jag är duktig, blir den sista, eller i alla fall näst sista. Det blir riktigt, riktigt spännande nu. Vem kommer komma först till The Divine Source? Kommer vi få se Jonah igen? Kommer vi få se Anna? Och vad kommer hända med Anna och Konstantin och allt det där? Och liksom, ja, det kommer bli spännande helt enkelt. Så hoppas ni har tålamod tills nästa avsnitt. Och så får ni ha det så bra. Hejdå!